Jag tittar på en typisk miljö för fågelfotsmossa. En västlig och kräsen art som gärna vill ha det varmt. Men samtidigt vill den ha hög luftfuktighet. Och det är ofta möjligt i sydvända branter med lövskog. Där solen värmer samtidigt som träden skuggar. Och det får jättegärna finnas någon sjö eller damm eller bäck i närheten också. Och ytterligare höja luftfuktigheten. Men så är inte fallet här, utan det är bara en sydvänd brant utanför Göteborg med framförallt ek men även hassel och små inslag av ask och rönn och lite annat. Själva berget är surt. Det är någon sorts granitisk gnejs. Men det finns arter här som tyder på att det är lite mer basiskt än vad man skulle tro baserat på bara bergsslaget här. Och själva fågelfotsmossan hittar jag inte heller i de absolut suraste miljöerna. Utan den gillar när det är lite basisk påverkan. Och den kan komma antingen från vatten som rinner ner från någonstans som är lite mer basiskt. Eller det kan finnas små inslag av mer basisk berggrund här i branten som räcker för att höja pH tillräckligt. Eller så kan det handla om krondropp där regnvattnet filtrerar genom trädkronor och tar med sig vissa ämnen som höjer pH. Och själva fågelfotsmossan då sitter här på den här bergväggen framför mig. Så jag går och kikar på den. Här är den. Fågelfotsmossa i fuktigt och torrt tillstånd. Och artens namn kommer från formen på de torra grenarna som blir väldigt, väldigt smala i torka och böjer sig kraftigt neråt och därmed liknar en fågelfot som håller i en gren. Men här är den fuktig och ni ser att den är rätt så buskig och plantorna sticker ut från underlaget. Så den är rätt så fluffig. Och den har väldigt typiska, väldigt ljusa och smala grenspetsar. Det är absolut inte den enda mossan som har det. Men i kombination med andra karaktärer så är det ganska viktigt. Och här ser vi att den växer med lite fickmossa. Och det är en sån där art som gillar att ha det lite mer basiskt. Och det är antingen Physidens adiantoides eller dubius, jag har inte kollat. Och särskilt dubius gillar att ha det kalkrikt. Och här, roligt nog, är det även platt fjädermossa. Som också gillar att ha det lite rikare. Och guldlockmossa. I torrt tillstånd här med glänsande lockiga skott. Så sammantaget så ser vi att det är lite basiskt här och inte super surt. Även om själva stenen är någon sorts sur granitartad gnejs. Men vi tittar på formen på bladen på fågelfotsmossan ordentligt. För det är det som verkligen är superkaraktäristiskt och fint med den här arten. Här kan ni se den typiska formen på fågelfotsmossans blad.
som på en fuktig fågelfotsmossa sticker nästan eller helt vinkelrätt ut från grenen. Och då får de här grenarna ett typiskt piprensarutseende. Och dessutom då så böjer sig bladspetsarna väldigt kraftigt fram mot grenspetsarna. Så den blir med andra ord väldigt fluffig i våta när den inte är torr. Här kan vi titta på fler olika grenar. Titta vilka snyggt böjda bladspetsar där. Och i mikroskopet så kan man se att bladen har ett väldigt snyggt cellmönster. Själva cellerna är rombformiga, avlångt rombformiga och sitter i sådana snygga rader. Och bladen har en nerv som är grenad. Den är ganska kort men grenad. Och oftast så har den 2 grenar, men ibland så kan det tydligen bli upp till 4 grenar till och med. Väldigt tjusig. Och nu tänkte jag att vi tittar lite på rått- och mussvansmossa som är förväxlingsarter till fågelfotsmossa. Här har vi snustorr fågelfotsmossa och förväxlingsarten råttsvansmossa. Precis bredvid varandra med en hel del traslav insprängd. Och de är ganska lika på håll med skotten som böjer sig i huvudsak neråt. Men man ser ändå att råttsvansmossans grenar är trubbigare än fågelfotsmossans som blir nästan trådfina i jämförelse. Så fågelfotsmossa, råttsvansmossa. Men möjligheten att blanda ihop dem finns absolut. Det är inte superlätt så här lite på håll. Jag kommer ännu närmare för att titta på en torr fågelfotsmossa och råttsvansmossa. Och man ser väldigt tydligt hur smala grenarna är hos fågelfotsmossa. Och de är mer korviga, trubbigare hos råttsvansmossa. Bladen sitter inte lika hårt tilltryckta mot grenarna. Men på det stora hela är de ganska lika på håll. Det är bara att fågelfotsmossan är luftigare helt enkelt. När den blir torr. Och grenarna blir så här tunna. Och här har vi då råttsvansmossan.
Så om jag försöker förvirra er lite nu och landa tillbaka där båda arterna finns, undrar om ni kan peka mot fågelfotsmossa och råttsvansmossa. Här är torra skott av fågelfotsmossa precis intill fuktiga, fluffiga. Och här har vi fuktiga skott av fågelfotsmossa intill fuktiga skott av råttsvansmossa. Och torra skott av råttsvansmossa som inte skiljer sig så jättedramatiskt från fuktiga. Så torr råttsvansmossa, fuktig råttsvansmossa, fuktig fågelfotsmossa och torr fågelfotsmossa. Men så fort man kommer någorlunda nära så ser man att fågelfotsmossans blad sticker vinkelrätt ut från grenarna och att bladspetsarna böjer sig plötsligt också nästan vinkelrätt mot grenspetsarna. Här har vi fågelfotsmossa i fuktigt tillstånd igen. Och i torrt tillstånd med glänsande smala skott. Och nu ska jag jämföra den med mussvansmossa som växer här då. Och man borde egentligen inte kunna blanda ihop dem, men jag tar dem här tillsammans. Så torr mussvansmossa och torr fågelfotsmossa. Mycket prydligare än mussvansmossa, som även i torka är ändå ganska fluffig. Och här är då fuktig mussvansmossa. Och ni ser, den har också sådana där ljusa spetsar och är lite trädlik och sticker ut från underlaget och är fluffig, men den har absolut inte det där piprensar-utseendet på grenarna. Och kollar man dessutom på bladen i mikroskopet så är det flera olika karaktärer som skiljer dem från varandra. Och bland annat så har inte den här en sån fin grenad nerv som fågelfotsmossa har med upp till 4 grenar. Mussvansmossa, fuktig. Mussvansmossa torr. Fågelfotsmossa torr. Och fågelfotsmossa fuktig. Ibland kan fågelfotsmossa växa rätt så solbelyst. Klockan är 12 och solen skiner för fullt. Och fågelfotsmossa sitter där fint på den här lilla branten. Och det har varit snöstort här under kanske 2 veckor. Så vi kan se hur den ser ut när den är väldigt torr. Och de ljusare fläckarna här, den stora ljusa fläcken, det är guldlockmossa med sina gyllene glänsande lockiga skott. Här har vi rätt så mycket torr cypressfläta.
Men det mesta av det här rostbruna, det är torr fågelfotsmossa. Och lite mer gullockmossa igen. På ett sådant stort bestånd kan man verkligen uppskatta hur plantorna ser ut när de är så här torra. Grenarna blir väldigt smala med bladen hårt tilltryckta mot grenen. Och de pekar neråt. De är ganska kraftigt böjda. Och de glänsar ganska så starkt. Kanske inte lika starkt som gullockmossa. Men ändå ganska glänsande skott. Och gullockmossa här. Och vi har även lite torr fällmossa. Och tillbaka till fågelfotsmossa här. Stora ytor täckta av den här arten. Och lite torr stenporella här också. Och gullockmossa igen. Här har vi en klassisk trio av fågelfotsmossa, gullockmossa och den mycket grönare skogsgrimjan. Och även lite bandmossa, den vanliga arten. I torrt tillstånd alltså. Och ni kan se hur gullockmossans skott är mycket grövre än de här spagettigrenarna hos fågelfotsmossa.